Alright, vi hade precis möte med en kille som heter Lars, Fine Swedish Arts, tror jag, var det så? Precis. Här nere. Och vi tänkte liksom så här, ha möte med flera konstnärer, för vi har ett projekt på gång som vi tänkte liksom lansera ut i maj. Så om ni är tunga konstnärer, om ni är passionate about your art, så hojta på oss, det finns en mail här nere. Och så ser vi till att boka upp ett möte och försöka göra det här tillsammans. All right. Dagen fortsätter. Hej, det här är första gången jag är med i vloggen. Ajajaj. Vad händer? Tjå, det här är Daniel. Han brukar vara bakom kameran. Vi är klara här med... Vi har haft möte om lite projekt. Hur hela vårt år kommer att se ut. Vi har Simon bakom kameran. Här är hans Instagram. Det är han som följer med oss nu. Han är med i teamet. Så ge han lite love. Och nu ska vi till studion. Och ha en session med Lame. Sen har jag ett möte med Muse om Rain. Och sen så heter det back to studion. Eventuellt ska Sherry komma. Vad säger du, Daniel? Första gången framför kameran. Första gången framför kameran. Debut. För er som inte har sett. För de som inte har sett här. Det är han som gör vlogger. Looking like you owe me some money. I don't owe you shit. Looking like you owe me some money. I don't owe you shit. You owe me check, cause these motherfuckers be the for you see my förfallit 25,000 times. I'm tired of that shit, nigga. Bara folk är duktiga på collect money. När de är keffa på YouTube, alltså. Ja, hur fan ska jag kolla Bora Bora om jag har tur i den. Men det är det där Bora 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 Bora. Här! Ja, men fan vad nice att du följer med. Nej, jag bara... Jag bara, nej. Ja. Inte sett henne på länge. Hola, como estás? Minns du alla tider när vi tuggar med varann och när vi hängde? När vi kom ingenstans. Det för sen kan inte starta någon romans. Men girl, jag tänkte. Hola, como estás? Han var i Spanien. The Rain, han pallade inte vara kvar i Sverige, så han åkte dit och typ så skulle jobba på musik. Så han gjorde 4 låtar och sen den här är en av dem, så men de spelade in den i en sån här kef vad heter det? Ja, en kef studio grej. Så nu ska vi göra klart de här låtarna, men ni får bara höra pitta lite. Vi kom ingenstans. Är du säker? Det låter inte efter här. Bro, kom in, lyssna så. Vänta. Sjung då. Ja, men det går helt efter. Ja, men testa en gång då. Tänk om vi var mer... Det går inte, bro. Det är helt efter. Tänk om vi var mer än bara... Fortfarande efter. Tänk om vi var mer... Jag stör mig bara när jag går efter. Tänk om vi var... Ja, nu. Tänk om vi var mer... Ja, nu. Mer än bara vännen. Ja, nu, bro. Bara mig i längden, ja. Fett! I like that. That's more like it. Okej. Okay. What have you bought? Hey, det är meningen att de ska komma till mig. Jag går runt här och fryser. Är det här 35-an? Ja. Det är inte min mat. Ser du att det kommer mat hem, men det är inte min mat. Jennifer! Jennifer! Okej, bror.
Nu bro, efter 7 år bro. Du promenerade eller? Det kan inte vara parking här. Jag vet inte, bro, no problem, thank you my friend, okej? Okay? Shit, man. Halva stan. Shit. Okej, okay, så nu är vi på väg till Amuse, som ligger ganska nära. Vi ska träffa Rain och ha möte om hans projekt. Och precis klarat att spela in 2 låtar med Lamin. Nu Pablo och Lamin fortsätter sen av intim session. Det här blir en superstar. Swaggen, eller? Välkommen, eller hur? Ja, det är det bra då? Fan vad det är inte. Men den är fucking nice, alltså bro. Hur många fler sådana här har du? Det är bara den. Eller bara den. För att vi har en stor grej. Vi kommer åka den. Get it. Bro, jag ska vara ärlig, jag försökte bara berätta om den nya Sara Larsson-låten. Folk de tror vi lyssnar bara rap, nah, fan. Yeah. Ibland det händer shit, att jag kommer på min cozy mode och måste... Du vill... Plus det är Sara Larsson, har jag sett? Ja, skitsamma, det var inte... Nu är vi klara här på Muse, pratar Rain-grejer och sen ska vi tillbaka till studion och jobba på lite grejer, fortsätta med Lamin-grejerna. Men sen ska vi ha en session med Sherry, så det kommer bli lit. Korsade vi. Hur är det då? Fuck it out. Det är alla fall Rain och alla, jag gillar tv-spel. Mycket av dem också. COD, Fortnite, FIFA. Du kan catcha mig. Alltså, ja, jag vill inte spela med det för jag klarar också inte av att någonsin förlora. Vilket du kan se på min nuvarande karriär. Fy fan vad cringe kan man säga. Kan man säga så? Nej. Här har vi en vild pato. Nej, filma djuret. Filma djuret. Ja. Här har vi en vild pato inne i butiken. Han, han gillar... Ja. Fuck you. Vi är en i magasinet. Yeah. Vi är i magasinet. Taggad och vi kliver. Sipera kassider. Det där var förra sommaren. När jag träffade Bad Mama Sita. Hola. Oj. Okej, så vi har suttit här hela dagen och jobbat på Lamix album. Och nu har vi Sherry här. Och hon håller på att skriva till någonting, vi får se. Session med Sherry i alla fall. Lamix är där uppe, jag vet inte vad han gör. Hoppas vi jobbar han. Så vi är här hela dagen, all day. All right, so alla har taggat hem. Hardest working, always be the hardest working in the room, förstår jag menar. Still here, still at it. Vi har spelat in kanske 4 låtar, haft några möten, suttit med Sherry, killed it. Och nu jag försöker bara koordinera upp hela situationen och sen dra hem. Och sen keep going tomorrow. Tungan är som följer vloggen, ja. NBL Sound, shoutouts till Simon. Mannen bakom kameran. Shoutouts till Daniel, shoutouts till Lami, shoutouts till Pablo, shoutouts till Noel som fyller år idag. Okay, let's get it, NBL Sound.